Cuevo de la Calaveras, eller Dödskallegrottan, är en flera hundra meter lång grotta belägen ungefär 1,5 mil väster om Denia. Hej och välkommen till en ny video. Morgan Grip heter jag för dig som är ny på kanalen. Kul att du hittade hit och är du återkommande tittare, kul att du är tillbaka. Hola, dos beletas, tarjeta. Gracias. Grottsystemet skapades av rinnande vatten för en sådär ungefär 135 miljoner år sedan. När grottsystemet skapades under kritaperioden, då levde väl de här. Och har fått sitt namn efter en expedition på 1600-talet då man fann kvarlevorna efter 12 personer. Vi går väl in? Ja, nu går vi in. Flera expeditioner har gjort många olika fynd efter arkeologiska lämningar här och grottorna anses ha varit bebodda för över 50 000 år sedan. Taket ovanför ingången tror man har svärtats ner av sotet från eldar som tändes av grottans tidiga invånare för att skrämma bort vilda djur. Inne i grottan finns det flera olika utställningar. Här är ett vitrinskåp med dödskallar som är kopior av dödskallarna som hittades i grottan. En del av grottans gångar har jämnats ut och spänger har lagts ut för att det ska bli lättare att ta sig fram. Häftigt som bara den är. Tänk att de har bott här. Ja, helt otroligt. Det är som konstverk överallt. Format för miljoner år sedan. Ja. Av vattnet. Fantastiskt. Helt otroligt vilka formationer det är inne. Ja, man lär ju få nackspärr på det här. Här är det inte lika slipat liksom. Lite mer taggigt här. Runt 40 meter in i grottan är det stopp vid en järngrind. Längre än så kommer man inte som besökare. Och det kanske är tur det. Grottan besöktes inte bara av neandertalare utan även många olika djur. Rester av bland annat hyenor och björnar har hittats, ja till och med nosörningar. Thank you.
det här var ett intressant ställe. Både intressant och riktigt fränt var det här. Ja, absolut. Tack för att du tittade. Gillade du videon? Ge den gärna en tumme upp. Och om du ännu inte prenumererar på kanalen ska jag bli superglad om du väljer att göra det. Vi ses i nästa video.